Söndagens så ska det låta ha fin besök. Programmet gästas nämligen av den före detta så ska det låta programledaren Peter Harrison. Tillsammans med skådespelaren Anna Karlsson tar Harrison upp kampen mot youtubern Ellen Bergström och artisten Chris Clefford. Olidligt spännande, säger den nuvarande programledaren Sara Downfinner vid flera tillfällen i programmet och refererar därmed till Peter Harrisons signaturfras under sin tid som programledare. För Peter Harrison är detta första gången han medverkar i programmet som tävlande, vilket hyllas av både publiken och de andra deltagarna. Peter Harrison imponeras av Sara Downfinner, tjusigt. I 9 år programledde Peter Harrison SVT-programmet. En lång tid som har satt sin prägel på underhållningsprogrammet, vilket Sara Downfinner uppmärksamma när det är dags för ett specifikt moment i tävlingen. En rond som Peter Harrison gjorde kändast, såklart. Det är så ska det låtas hjärterond, roten till så ska det låta, strofen, säger Sara Downfinner i programmet. Avsnittet i Så ska det låta med Peter Harrison spelades in hösten 2018.